Hejsan allihopa, detta är Målen Paulsen och nu spelar vi Ronja Rövardotter. Ronja min lilla duva. Och nu pratar vi med Mattis och Skallepär som sitter där. Nu kan jag inte röra musen så mycket, men jaha. Vad är det du tagit utan att fråga? Vad är det du har tagit utan att fråga? Ja, oh, det är mycket. Oho, ja, det är mycket. Jag skulle kunna räkna upp. Det låter du bli. Det här sköter jag själv. Oj, oj, oj. Nu blir han sur. Men varför är vi rövare? Men varför är vi rövare? Du förstår, Ronja, vi tar bara från de som är rika och ger åt de som är fattiga. Det gör jag. Jajamensan, det stämmer. En hel säck mjöl gav du åt den där fattiga änkan med de 8 barnen. Minns du det? Just det, det gjorde jag minsann. Ja, du har gott minne du, Mattis. Jag får se. Det där blir väl 10 år sedan. Ja, då visst är du och de fattiga titt som tätt. Vart tionde år. Gå och lägg dig. Annars ska jag hjälpa dig, kom omkull. Om du inte går och lägger dig nu så vet jag en som ska hjälpa dig att komma omkull. Och det blir jag. Ja, jag ska jag bara. Okej. Okay. Ronja min lilla duva. Ljudet försvann tydligen lite grann. Okej. Vad är det du har tagit utan att fråga? Det är mycket det. Det är mycket det. Oho, ja, det är mycket. Jag skulle kunna räkna upp. Det låter du bli. Det här sköter jag själv. Blir folk inte ursint arga när man tar ifrån dem deras saker? Ja, arga så de fräser. Och. Du skulle bara höra. Ja, en del gråter också. Nu tiger du, annars häver jag ut dig. Nu tiger du, annars häver jag ut dig. Du måste förstå det här, Ronja. Det är ju så det går till, det har det alltid gjort. Min far var rövarhövding, liksom min farfar och min farfars far, det vet du. Jag är rövarhövding, jag med. Den mäktigaste i alla berg och skogar. Och det ska ju du bli också, Ronja mi. Ska jag? Ja, aldrig i livet. Inte om du är arga och gråter. Nu blir hon arg. Dumma Mattis. Elak. Det där är Skallepär. Wow. I know. He's one of my favorite characters. Hug him. Det går inte. Skallepär är för tung. Men du skulle krama honom, inte bära honom. Vad håller du på med? Åh, Ronja. Du är min fröjd och min glädje. Har du gått vilse på sistone, Skallepär? Har du gått vilse på sistone, Skallepär? Nej. Jag fick Mattis och skratta. Slå det, Skallepär. Åh, Ronja, du är min fröjd och min glädje. Ja, ah, vad är det? Oh. Är det inte tid att visa mig källarhålorna? Visste du det, Ronja? Följ med mig så ska jag visa dig. Ja, just det, det var därför du Skallepär. I källarhålorna. Men nu får du klara dig själv. Ja, just det. Hej då. Jaha. Oj, just det, han står kvar. Han kommer att stå kvar där tills jag går ner. Kom upp igen. Vänta. Så. Nej. Zoom in för mycket. Så. Hej då, Skallepär. Jag kan inte prata med honom. Så nu går vi. Oh no. It's too dark. Det är för mörkt här. Jag kan inte se någonting. Jag ser en lampa. Yay! Hallå. Ja, det funkar ju jättebra. Åh, oh, just det. Jag kan göra så. Klick. Åh. Åh, kan man inte... Nej. Fnöske.
fnäske. Ge mig lite fnäske. Kan... Klick. Oh, that's just fantastic, isn't it? Really freaking fantastic. Vet ni vad jag ska göra? Sådär. Nu blev det mörkt och fint här inne. Nästan i alla fall. Jag måste hitta en fackla. Kan jag inte ta den? Nej, det kunde jag tydligen inte. Nej, jag skitade det i det. Då får vi väl göra någonting annat. Helt enkelt. De har slutat spela musik här inne. Kolla. Ingen musik. Det är bara gloom and doom som är här inne. Kolla på dem. Nej, jag tänkte hållet. In där. Vi får se vad som finns att göra. Jag vet inte. Vad hände efter att de satt och snackade där? Blev det snö? Nej, det kan det väl inte bli. Inte nu. Hit med lite farligheter! Jag har väntat länge nog nu. Imorgon kommer jag! Yeah! Imorgon kommer jag! Jag har redan kommit. Jag kom igår. Så. Eller idag. Jag vet inte. Ja! Ronja, vad ska vi göra? Ta katten och köra. Vi har ingen bil, för detta här är medeltiden. Du, vänta. Eller, nej. Å andra sidan skiter det. Oh, jag såg ett svärd precis innan jag gick ut. Nice. Så, då ska vi snacka med Skallep här om att gå ner i källaren. Just det. Vänta. Jag kanske kan gå ut någonstans här. Jag vill inte prata med honom. Vad tänkte jag med? Vad såg han henne? Vad såg vi honom först? Kom igen. Nej, nu har jag glömt bort det. Nu har jag banne mig glömt bort det. Är det borta vid kärnan kanske? Jag vet inte. Ja, det är det! Åh! Nej. Se dig för, rövardotter. Så bråttom har du väl inte? Hur bråttom? Jag har ingenting som angår dig. Det där är den där Birk. Vi ska slå honom igen. Jag vill inte röra honom. Jo, rör honom. Jag vill inte röra honom. Vad vill du? Hur bråttom jag har inget som angår dig. Oj. Den där låten är hypnotisk. Jag älskar den. Ronja! Den här dimman skrämmer mig lite. Jaså, är du rädd att du inte hittar hem till ditt tjuvnäste? Du är hårdare än sten, rövardotter. Men du hittar bättre än jag till Mattisborgen. Kan du inte hjälpa mig tills vi kommit ut ur skogen? Nej, jag vill inte hjälpa dig. Rör honom. Nej, jag vill inte. Jo, men det vill jag. Kan jag inte få hålla fast vid en flik av din kolt? Du håller så lagom med mig. Du håller så lagom med mig, okej. Det är också en bra anledning till varför man ska ha detta repet. Här. Håll på en replängds avstånd från mig. Det råder jag dig till. Yay! Ronja! Du lockas av de underjordiska floran. Det vet du! Tack ska du ha. Vi klarar mig själv hem till Borkafästet.
Jag vet. Och du tar en hemlig gång också. Som inte ens jag kan komma igenom. Som hon smilar, hon bara oj, shit. Wee! Oj, nu kommer vi. Åh, det är inte kommit sen. Oh, shit. No, man. That was horrible. 3D. Guys, you guys. Wee! Slow! Oh, no! You can't stop! Oh, there's no freaking brakes now! Musiken är bra. Det är det enda bra med detta. Denna banan. Wow! Wow! Oh, yeah! Wow, wow, wow! No! Ah, shit! No! Oh, come on! Åh, den biten är svår. Darn it. Oh. Kom igen. Jag måste stanna här. Vi fortsätter nästa gång. Oj.